5, 4, 3, 2, 1. Välkommen till min kanal. Presenterad av Liseberg. Tack för att du har tittat. Vi ses på Liseberg 2024. Tackar vi för Liseberg för kalasåret 2023. Ja, så nu siktar vi fram mot 2024. Ja, så vi ses på Liseberg i sommar. Ja, så vi ses 2024 på Liseberg då, när det är öppnat till våren. Mm. Så tack för ett fantastiskt kalasår. Ja. Nej, 2023. Ha det bra, kära vänner. Hej då.